Hejsan! Idag ska vi prata om hinduismen och det vi ska prata om är återfödelsen och hinduismens syn och funderingar kring själen. Och till att börja med så är det så här att det finns en världssjäl och den heter Brahman. Och den finns överallt. Den finns i jord, himmel, hav och alla levande varelser. Och om vi tittar så är det så att ja, jorden, rymden, berg, sjöar, skogar, varelser, hav. I allt det här så finns den här världssjälen. Den är i allting. Precis allting. Sen är det så här att i varje levande varelse så finns en del utav världssjälen. Och den delen, den är oförstörbar och den kallas för Atman. Så i varje människa och i varje djur så finns en levande själ och den kallas Atman. Och just den här själen som finns i varje människa och i varje djur är oförstörbar. Och den här själen, den vandrar runt när en människa eller varelse dör. Den flyttar till en ny kropp. Och att själen flyttar kallas återfödelse. Och ett annat ord för återfödelse är reinkarnation. Själen är med i ett naturligt kretslopp där själar byter kroppar. Och det kretsloppet kallas för samsara. Och det innebär mer eller mindre att när en människa dör så hoppar själen vidare till en annan varelse. Ett djur eller en annan människa. Och det här med återfödelse så kan man läsa i en av hinduismens urkunder att liksom en människa lägger av sina gamla kläder och tar på sig nya, så lägger Atman av sig sin gamla kropp och träder in i en ny kropp. För Atman byter kropp utifrån lagen om karma. Den byter inte bara hur som helst, utan själen byter kropp utifrån hur en människas handlingar har varit under livet. Har handlingarna under livet varit goda och bra så vandrar själen vidare till någonting bättre. Men har handlingarna under livet varit mindre bra, ja då vandrar själen vidare till någonting sämre. Så bra karma, då kommer man till något bättre. Dålig karma, ja då blir det ett sämre nästa liv. Det här med att återfödas och gå vidare med själen är någonting som ses egentligen inte positivt. För målet inom den hinduiska tron är att bryta återfödelsen så att själen Atman kan komma tillbaka till världssjälen. Man brukar säga att man ser världssjälen Brahman som det stora havet och Atman är de små vattendropparna. Och de här vattendropparna vill bli en del utav det stora vattnet. Målet kallas moksha. Och det betyder ungefär detsamma som befrielse. Man vill alltså bli befriad från återfödelsen. Och att befrias från återfödelsen innebär ett tillstånd av frihet och odödlighet. Hur man når det här målet? Ja, det finns flera olika vägar att nå målet förstås. Och inom hinduismen så finns det många olika vägar. Man brukar prata om de tre vanligaste. Och det är tre vägar varav den ena kallas kärlekens väg. Och den andra kallas handlingens väg. Och sen så har vi kunskapens väg. Och kärlekens väg, det kanske är den mest vanliga. Och den innebär att man försöker koncentrera sig på att ta goda och kärleksfulla tankar på gudarna och det gudomliga. Man sjunger sånger och man ber till gudarna. Handlingens väg, det handlar om att man försöker göra goda saker hela tiden genom livet. Att man försöker vara god och bra mot sina medmänniskor. Medan kunskapens väg går ut på att man försöker meditera och studera för att få tillräckligt bra insikt för att kunna göra rätt saker i livet. Så där
Nu har vi gått igenom hinduismens återfödelse och några viktiga begrepp och centrala tankegångar. Tack för mig. Hej då!